Riksantikvarieämbetets uppgift är att göra så att kulturarvet bevaras, används och utvecklas. Och det gör vi genom att ha en ledande och stödjande roll i kulturarvsarbetet. Och där passar förstås kulturarvsdagen och lilla kulturarvsdagen in väldigt väl i det arbetet. Att vi kan så att säga samla många olika aktörer som vid ett och samma tillfälle kan göra en stor satsning för att nå en stor publik och verkligen ta tillvara på det här stora engagemanget som finns för kulturmiljöfrågor. Kulturarvsdagen i Sverige är viktig därför att det ger ju många aktörer möjligheten att komma tillsammans på en och samma dag och visa upp sig samlat. Och det ger också ett större genomslag runt om i landet. Att det är lättare att uppmärksamma de här fantastiska insatserna som görs av många, många olika aktörer. Det är hela syftet med den här kulturarvsdagen som en sån samlingsplats och en sån manifestation för kulturarv och kulturmiljö. Kulturarvsdagen är också en del av ett stort europeiskt projekt som kallas för European Heritage Days, de europeiska kulturarvsdagarna. Och där har vi också en, tycker jag, väldigt spännande dimension. Att det här är inte bara någonting vi gör i Sverige, utan vi visar att kulturarv det finns runt om i hela världen och hela Europa. I år har vi valt att satsa på något vi kallar för Lilla kulturarvsdagen som i första hand vänder sig till barn och ungdomar. Vi vill ge dem en ordentlig möjlighet att ta del av kulturmiljö och kulturarv på plats på olika ställen runt om i landskapet. Hembygdsföreningarna som finns runt om i landet till exempel och har ett stort antal medlemmar, en otroligt viktig samarbetspartner i det här projektet. Jag tänker också på arbetslivsmuseerna som finns över hela landet och driver fantastiska anläggningar med hjälp av ideella krafter som också är en väldigt viktig partner och aktör under kulturarvsdagen och Lilla kulturarvsdagen. Jag vill passa på att tacka alla er som står för det här fantastiska arbetet som är själva grundförutsättningen för kulturarvsdagen och Lilla kulturarvsdagen. Kulturarvet är viktigt därför att det handlar om de spår som vi tar med oss ifrån det förgångna in i samtiden. Och de sätter på något vis ramarna för vilka berättelser vi kan berätta om Sverige och om oss själva. Och det ger också faktiskt avstampet till framtidsfrågorna. Alltså hur vi formar framtiden är beroende av hur vi ser på det förflutna och hur vi använder det förflutna i vår tid. Därför är kulturarvet oerhört viktigt.